det viktiga för oss är ju nu då liksom bärigheten totalt sett på de vikter som ska vara. Det är ju det vi måste säkra så vi vet exakt. Ja, som sagt, det pendlar, här går så här hela tiden. Det är som du säger, det finns någon gammal. Det är isflak. Ja, så här går ju upp och ner. Vad ligger istjockleken nu på ett tyngd? Som du har kunnat få komma fram till så här långt? Ja, den ligger i det stora hela ligger den mellan 35-45. Okej. Okay. Jag är geofysiker och jobbar med olika typer av mätningar i jord och mark. Okej. Okay. Du har lång erfarenhet av ismätningar och byggen av isvägar. Ismätningar är en del av det vi håller på med. Ja. Det jag håller på med sen mitten på 90-talet. Okej. Okay. Färjeleder. Isvägar. Ja, just det. Men vad innebär det för oss här då? Vad kan vi ställa ut här? Vi kommer upp i ganska många ton. Ja, men det är utplacerad last. Och ja. Jag har sagt 40 centimeter. Isfly. Jag bär ju 35 kilo per kvadrat. Och cirkeln här är ju 7500 kvadrat. Då har du 220 ton bärkraft, bara flykraft. Sen tillkommer det liksom segel. Lasten är inte högre än 20 ton. Så lasten kommer inte att kunna trycka ner isen så att vattnet kommer upp. Det är det som är grejen. Ja. Isen liksom brakar inte. Nej. Den risken är vi inte. Nej, det är inte.